Good morning. Good morning. You were out late tonight? Yes? Yes. Yes. Don't do. Dali. Ja, det där gossen fick jag gå och väcka i morse då. Inte var han uppe klockan sex eller? Det är bara Banda mamma det som är uppe klockan sex. Törstig då, ja. Det här är jag! You must drink! Det här! You drink water! Ja, det här! Dai.